Henrik Malmström heter jag, välfärdskontroller och enhetschef på utbildningskontoret i Upplands Väsby kommun. Vår uppgift som ansvariga för uppföljning och utveckling av utbildning här i Upplands Väsby kommun, det förutsätter att vi har tillgång till resultat och statistik på ett tydligt och kvalitetssäkrat sätt. Genom att ständigt och alltid utgå från nuläget i form av de senaste resultaten och sätta upp nya mål och handlingsplaner utifrån det, så kan vi följa upp resultatutvecklingen av de här målen och sen kan vi formulera nya mål och på så sätt få en fungerande systematik i arbetet. Alla de här relevanta resultaten, om de samlas på ett och samma sätt, så görs de tillgängliga på ett väldigt tydligt och enkelt sätt som alla kan ha del av och fler kan vara inblandade i att genomföra analyser. Om alla berörda politiker och tjänstemän har möjlighet att på bara några få sekunder jämföra senaste resultaten, jämföra dem med motsvarande kommuner, jämföra dem bakåt i tiden eller med mellan olika skolor i kommunen, så ser vi att man har stora möjligheter att tillsammans ta fram relevanta handlingsplaner, ta fram relevanta insatser och utgå ifrån den faktiska verkligheten i det här arbetet. Och tar man fram insatser på det här sättet, så känner vi att sannolikheten att de förankras på rätt sätt och att man vet varför man har en handlingsplan, varför man har just en beslutad insats och vad syftet och målen bakom det här arbetet är, då känner vi att då ökar delaktigheten i målarbetet. Och just delaktighet är oerhört viktigt. Om alla lärare och all personal som arbetar närmast eleverna känner sig just delaktiga i det här arbetet, då känner vi att det här är nyckeln för att kunna öka resultatuppfyllelsen för de eleverna som arbetar och finns i kommunen.